Hej! Har du någonsin tänkt på varför du gör det första du gör när du vaknar? Min vana, den började jag med efter att min kropp fullständigt kollapsat för mig. 31 oktober 2015. Jag blev inlagd på sjukhus. Det blev 10 dagar med provtagningar. Jag fick dropp. Jag fick 2 påsar blod. Antibiotika. Fick göra en gastroskopi. Fick dränage. Och jag fick mängder av värktabletter. Och så lite morfin upp på allt det. Jag vaknade varje morgon och tänkte, ja, jag lever i alla fall. Efter ett tag så började jag ta ett så djupt andetag jag kunde. In genom näsan. Och ut genom munnen. Och tänka att jag inte bara hade en dag till att leva. Utan faktiskt en dag till att uppleva livet på. Och det här, det är en vana som jag fortsätter med. Även nu, månader efter kollapsen. Och det hjälper min kropp att läka. Så jag har tänkt fortsätta ha den vanan. Mitt namn är Astrid Zeter och jag är nyfiken på din historia. Så skriv gärna ner i kommentarsfältet. Och du, sköt om dig.